är ett bra många år sedan i vår, men jag hör nästan som det var igår. När en skulle någon nordmarken råka och inte ville på landsvägen åka. Det var så trivligt och det gick så lätt. Jag sprang ner på stationen och fick en biljett. Och ute på spören han stod så fin, gul, orange och med dieselmaskin. För det var rälsbussen till Årgäng som for iväg genom skogen som en raket. Rälsbussen till Årgäng, det tog en evighet. Det dog i skallerna var tionde meter. Ut på järnacken såg vi centerpoteter. Det rök och det dyr och var inte framt. En tioåring var det långt. Efter halva vägen gjorde magen en våld. En i kopp och så stins en på perrongen så stolt. Med laster i tån och grön så i is. Ja, det gick det på detta vis. För det var rälsbussen till Årgäng som for i väg genom skogen som en raket. Rälsbussen till Årgäng, det tog en evighet. Och efter ett tag ibland granernas hus så kom vi fram till några rödmålda hus. Den stora i käring och vifte med hanna. Och låg för han sa att nu får vi stanna. Och blev ombord och sätta sig i bänken där. Och sa imorgon så har vi ingen affär. Men det är inte nog för detta är liv. Och en tåg till Årgäng och till kooperativ. För rälsbussen till Årgäng som for iväg genom skogen som en raket. Rälsbussen till Årgäng, det tog en evighet. Men en vacker dag ner vid järnvägsstation så kom det från stan en delegation. Det var gubben med ytter och på hatt som en sen. Sa att banan ska läggas ner. Vad hjälper det inte att en böner och ben? För på landsbygden ska vi nog inte bli fler. Så en dag var det sista vi såg ett rälsutrivet stå. För älskelse till Årgäng som for i vägen och skogen som en raket. Rälsbussen till Årgäng har ju gått in i evighet. Ja, rälsbussen till Årgäng som for i vägen och skogen som en raket. Ja, rälsbussen till Årgäng har nu gått in i evighet.